Så tidigare så har vi tittat på linjära avbildningar med en kvadratisk avbildningsmatris och sett att de hade en invers precis då alla andra ekvivalenta villkor i huvudsatsen var uppfyllda. Till exempel att determinanten av avbildningsmatrisen var skild från noll. I den här videon så ska vi titta på ytterligare kopplingen mellan linjär avbildning där vi har en kvadratisk avbildningsmatris och determinantbegreppet. För det visar sig nämligen att det inte bara om determinanten för avbildningsmatrisen är skild från noll eller inte som är viktigt, utan även det exakta värdet av determinanten kan ge oss information om den linjära avbildningen. Och det är det vi ska studera nu. Så låt oss titta på fallet när vi har en linjär avbildning från planet till planet. Så från R2 till R2. Och vi har avbildningsmatrisen, en kvadratisk matris A. Så fx lika med ax. Och så tänker vi att vi har i definitionsmängden två stycken vektorer. Det blir två vektorer i planet. Rita ut de här x1 och x2. Och som vi ser här i figuren så kommer de att spänna upp en area. De spänner upp ett parallelogram och vi tittar på arean av det parallelogrammet. Låt oss kalla den här för area 1. Om vi nu tar och avbildar x1 och x2 med hjälp av f så får vi två stycken nya vektorer. Låt oss säga att vi får till exempel f av x1 någonstans här och vi har kanske f av x2 och låt oss rita ut den där. Så vi tittar på bilderna av x1 och x2. Och då kommer de också spänna upp ett parallelogram som vi kan beräkna arean av. Och låt oss kalla den här för area 2. Och det vi söker nu här är sambandet mellan area 1 och area 2. Hur kan vi säga någonting om hur arean här förändras när jag avbildar vektorerna? Kan jag säga någonting om den skalfaktor vi får under avbildningen? Och det visar sig att den här skalfaktorn är precis determinanten av avbildningsmatrisen A. Så det visar sig att area 2, arean här borta i målmängden, är lika med determinanten för avbildningsmatrisen, determinanten A, gånger area 1, den area som vi startade med. Och det enda vi behöver justera för att det ska stämma helt är att vi måste ta absolutbeloppet av determinanten A, för den här determinanten A kan vara negativ, men A och A är ju positiva. Så tar vi med absolutbeloppet här så kommer det stämma. Så determinanten för avbildningsmatrisen fungerar alltså som en skalfaktor som talar om hur mycket arean av det här parallelogrammet förändras. Låt oss ta ett konkret exempel och kolla att det här verkligen stämmer. Vi studerar följande exempel. Så vi tänker att vi har en linjär avbildning F från planet till planet med avbildningsmatris A. Vi tar några enkla siffror här. 1, 2, 3, 4 på det viset. Och så tänkte jag kolla om det jag påstod innan stämmer, att determinanten av A här fungerar som en skalfaktor. Så låt oss ta två stycken vektorer i definitionsmängden, x1 och x2. Nu skriver jag dem som kolonnmatriser. Låt oss ta 2, 1 och vad ska vi ta här? Vi kan ta 1, 3 till exempel. Och jag ritar ut dem. Nu kommer det inte bli helt skadeenligt kanske här. På ett ungefär. Vi har x1 där och vi har kanske x2 där. Och de här spänner upp ett parallelogram. Och det här är min area 1. Innan vi går vidare här så kan jag ju faktiskt beräkna area 1. Det har vi lärt oss i en tidigare video. Det vi gör för att beräkna arean av det här parallelogrammet är med hjälp av en determinant. Och då tar vi x1 och x2 och sätter in som kolonner i matris. Så 2, 1, 1, 3. Och så beräknar vi den 2 gånger 2 determinanten. Och jag påminner om då regeln för 2 gånger 2 determinant. Vi tar först en diagonal på det hållet och sen minus produkten på andra hållet. Så här får jag alltså 6 minus 1, så det är lika med 5. Så area 1 här är alltså 5.
Och sen tar jag och avbildar de här, X1 och X2, med hjälp av min avbildning F. Och då får jag beräkna AX1. Det blir alltså 1, 2, 3, 4 gånger 2, 1. Så vad får vi här? Vi får alltså 2, 2, vi får 4. Och vi får 4, 8. Vi får 4, 11. Sen tar vi AX2, 1, 2, 3, 4 gånger 1, 3. Och då har vi 1 gånger 1 plus 2 gånger 3, det är 7. 4 plus 9, det är 7, 13. Och så ritar vi ut dem. Och nu kommer det inte bli skalenligt jämfört med den andra här. Och det kanske inte blir exakt enligt de här siffrorna. Jag gör en principiell skiss här. Låt oss säga att vi får AX1 kanske någonstans här, och så har vi AX2. Den kanske hamnar där. Och då spänner vi upp ett parallellogram här. Återigen, och det här är AR2. Och återigen kan jag beräkna den här arean med hjälp av determinant. Så jag tar AX1, det är 4,11. AX2 är 7,13. Och så beräknar vi determinanten, vi tar diagonalerna här. Så jag får 4 gånger 13, det är 52, minus 7 gånger 11, det är 77. Så jag får minus 25. Men vi kommer ihåg med metoden när vi beräknade area med determinant. Får jag något negativt så måste jag ta absolutbeloppet på det. Så area 2 här är alltså plus 25. Så det är lika med 25. Så då har vi area 1 här och area 2. Och låt oss nu titta på avbildningsmatrisen A här och determinanten för den. Den ska då fungera som en skalfaktor. Så determinanten A, ja det är alltså determinanten 1 av den här. Diagonalen där, det är 3 minus 8, så det är minus 5. Och tar jag absolutbeloppet av determinanten A så får jag skalfaktorn som alltså är plus 5. Och vi ser att det stämmer precis här. Tar jag area 1 gånger skalfaktorn 5 så får jag area 2. Så 5 gånger 5 är lika med 25. Och det fina här är att det är samma skalfaktor så länge jag kör med samma avbildning här. Väljer jag andra vektorer och en annan area så får jag alltid skalfaktorn 5 här. Så det räcker att ha koll på vilken area jag startar med och den här skalfaktorn så vet jag vilken area jag får här borta. Det är också intressant att påpeka att den här skalfaktorn fungerar inte bara för parallellogram utan även för allmänna arier. Så om jag startar i definitionsmängden med någon viss area och jag avbildar alla, nu tänker jag den här arian som en oändlig uppsättning punkter, så jag avbildar varje punkt här med hjälp av F. Och så får jag en ny aria här borta i målmängden. Så kommer förändringsfaktorn med vilken den här arian ändrar sig till den fortfarande vara lika med determinanten A, det vill säga 5. Så arean här borta kommer vara 5 gånger större än arean jag startar med, oavsett form. Och det har att göra med att jag skulle kunna approximera båda de här areorna med arean av parallellogram, eller area av trianglar. Så i och med att det fungerar för parallellogram så kommer det även fungera för allmänna areor. Innan jag lämnar den här bilden så vill jag göra en kommentar till. Och det har att göra med det här minustecknet som vi fick i determinanten för A och som vi plockade bort när vi skulle betrakta det som en skalfaktor. Men det är faktiskt så att det här minustecknet som vi får här kan ge oss ytterligare information om vår avbildning. I och med att vi har ett minustecken här så innebär det att precis som i figuren, när jag avbildar x1 och x2 på AX1 och AX2 så kommer vektorerna att byta orientering. Precis när jag har ett minustecken framför talet i determinanten. Om vi tittar här så ser jag att x1 och x2 i den ordningen är positivt orienterade. Så tittar jag på den vridningen som den första överförs på den andra så sker den moturs. Medan däremot AX1, AX2 i den ordningen är negativt orienterade. Så här går den kortaste vridningen på andra hållet, den går medurs. Så vi byter alltså orientering på de här vektorerna. Och det gör vi precis när vi får ett negativt tal på determinanten.
Hade determinanten varit plus 5 istället så hade vi inte bytt orientering. Då hade AX1 kanske hamnat här borta och AX2 någonstans här borta. Så vi fortfarande haft positivt orienterade vektorer. Så även tecknet på determinanten här kommer ha en geometrisk betydelse. Vi har nu tittat på avbildningar från planet till planet och då fungerar determinanten av avbildningsmatrisen som en skalfaktor för arean. Om vi istället tittar på avbildningar från rummet till rummet, så från R3 till R3, en linjär avbildning som återigen har en viss avbildningsmatris A, så kommer determinanten av den här matrisen A istället ange en skalfaktor för volymer. Så om jag väljer 3 stycken vektorer i definitionsmängden, så x1, x2, x3. Vi ritar ut dem med samma startpunkt här. Så kommer de att spänna upp motsvarigheten till ett parallelogram i 2 dimensioner, en så kallad parallellepiped. Det har vi sett tidigare. Vi får någonting sånt här. Och låt oss kalla volymen av parallellepipeden här för volym 1. Och så tar jag och bildar de här 3 vektorerna med hjälp av F. Så vi får AX1, den kanske hamnar där. AX2 kanske hamnar här. Och så har vi AX3 någonstans där. Och då kommer de här 3 också spänna upp en parallellepiped. Se om jag klarar av att rita den något sådana här. Det vill säga att vi får en volym här också. Låt oss kalla den för volym 2. Och precis som tidigare för arier så kommer det gälla här att determinanten av A fungerar som en skalfaktor. Så volym 2 blir lika med determinanten av A, absolutbeloppet av den, för den kan vara negativ, gånger volym 1. Och vi får den här alltså som en skalfaktor. Och precis som i planet så gäller det här också allmänna volymer. Det behöver inte bara vara parallellepipeder, i och med att vi kan approximera allmänna volymer med parallellepipeder. Och på samma sätt, om jag får ett negativt värde på determinanten A, så byter jag samtidigt orientering på de här 3 vektorerna. Så har jag något positivt orienterat från början, så får jag något negativt orienterat sen, om determinanten är negativ. Har jag en positiv determinant så ändrar jag inte orienteringen. Okej, låt mig ta ett exempel på det här också när vi jobbar i rummet. Okej, så låt oss titta på det som har varit vårt standardexempel nu i många videor. Vi har 2 avbildningar här från R3 till R3. Den ena är ortogonal projektion, den andra spegling i planet x minus y minus z är lika med 0. Och vi har också tidigare plockat fram matriserna för de här avbildningarna. Jag har skrivit upp dem här. Om vi tittar på den ortogonala projektionen F först. Och bestämmer determinanten för avbildningsmatrisen. Och det har vi också gjort i tidigare video. Räknar vi ut den så kommer vi få determinanten 0. Och det skulle då tyda på att skalfaktorn är 0. Så startar jag med en volym i definitionsmängden och avbildar den, så ska jag få volymen 0. Och det stämmer också med vår geometriska bild. För har jag en projektion på ett plan, så här har vi mitt plan. Och jag har en volym här. Och jag projicerar ner den volymen ner i planet, så kommer jag få en platt yta här nere. Och den här, har vi en platt yta, så har vi den volym 0. Så det stämmer precis med att skalfaktorn är 0. Oavsett vad jag har för volym här, så kommer en area här bara att ha volym 0. Det vill säga den urartar. Om vi tittar på G, vår spegling, och tittar på determinanten för motsvarande matris. Då har vi också sett i en tidigare video och räknat ut att den blir minus 1. Och det stämmer också bra med vår geometriska bild. För om jag har mitt plan här och jag har någon volym. Och så speglar jag den volymen. Så jag går ner och sen fortsätter jag lika långt. Så kommer jag få någon volym här. Som ser likadan ut. Jag får bara själva spegelbilden av den volymen jag hade innan. Och det är klart, om jag bara får spegelbilden av en volym, så kommer volymen av den här vara lika stor som den där uppe.
Och det ser vi också, skalfaktorn här blir ju absolutbeloppet av minus 1, det vill säga 1. Så volymen ändras inte. Från minustecknet kan vi dock se att alla orienteringar kommer att ändras när jag gör den här speglingen. Så det här var en koll på att även de exempel vi har jobbat med tidigare, de följer precis den här volymskalan om vi tittar på värdet av determinanten.